Vi ska då räkna ut hur mycket energi här som går förlorad till omgivningen varje sekund. Och här om ni vill titta hur jag har bestämt den här funktionen och ritat upp den så får ni titta på den tidigare uppgiften. Jag tänker återvända till det jag gjorde i den tidigare uppgiften. Så jag trycker på meny och så väljer jag statistik igen. Och så sen ser jag här, jag går till graf. Och så sen tittar jag bara och kontrollerar min sätt. Det är lista 1 och lista 3. Och så sen trycker jag graf 1 och väljer kalk och väljer min räta linje som jag gjorde i den tidigare uppgiften. Och AX plus B. Då fick jag det här. Det jag gör nu det är att jag går och väljer att kopiera den här och sätter in i grafläget för att kunna rita sedan en graf på det här. Så jag trycker på copy. Och då får jag välja en funktion att sätta in den som. Och då väljer funktion 1. Jag bara trycker X och då kommer jag tillbaks här. Så det ser inte ut som jag har gjort någonting. Men om jag nu lämnar det här läget och går till meny och väljer 5. Så kan jag ta bort funktion 2. Sådär och bara har min. Och då ser jag 4,55 gånger 10 upphöjt till minus 4 plus det här 9,3. Alltså så att jag behöver inte här skriva in funktionen utan jag väljer att kopiera. Och det här kan jag göra direkt när jag har plockat fram min räta linje eller min parab eller vad det är för någonting jag tar fram. Och Innan jag löser klart uppgiften A så kan jag ju spara den som en funktion för att ha sen i uppgiften B. Det jag nu gör det är att jag ritar upp den här, för det som kommer att hända... Hade det här varit en uppgift där jag inte hade haft några energiförluster i omgivningen så hade det här varit en proportionalitet som gått igenom origo. Men eftersom jag har minus 9,3 gånger 10 upphöjt till 4 så kommer linjen att se ut som den gröna. Den kommer att skära y-axeln under x-axeln här. Och det är frågan Var någonstans den skär X-axeln? För här så har jag ju effekten. Nu ska vi se Nu håller jag på att ändra saker och ting här. Det vill jag inte. Jag vill se var någonstans skär jag X-axeln? För skärningen här Kommer att ge Min värmeförlust då, eller energiförlust som Watt Här har vi energi Förlusten. Och det kommer att bli enheten Watt eftersom jag har Watt här på X-axeln. Så det jag gör här det är att jag trycker Shift och så väljer jag V-Window. Och så kan vi ta vårat standardfönster här från minus 10 till plus 10 och ni kommer att se här när jag ritar upp den. Man kommer inte att se någonting alls. Men jag är intresserad av det här Minus 10, plus 10. Egentligen är jag bara intresserad från, plus, eller från 0 till plus 10 kanske. Men vi trycker sådär. Och så väljer jag draw. Och då står det ”No item is selected”. Och då börjar man ju fundera. Vad beror det här på? Jag trycker ”Exit”. Jo, det beror på att när jag sparar över den här funktionen så blir inte likhetstecknet markerat. Så att den kommer inte med automatik att rita upp de funktioner som jag kopierar in. Utan det jag behöver göra är att ställa mig på funktionen och så sen trycka ”F1” för att selecta den. för att välja den. Och nu kan jag trycka Draw Och då kommer den att rita. Och den kommer att rita en rät linje som är på X-axeln. Och hur visste jag det innan? Jo, de här talen är väldigt små. Men det jag nu gör är att jag trycker Shift och så väljer jag Zoom. Och så väljer jag auto för då kommer den att skala om y-axeln automatiskt. Så att det stämmer för min funktion som jag har ritat in, min kurvanpassning. Och då är jag intresserad av skärning med x-axel här. Så jag väljer auto. Och då ser jag det här. Och så ser jag en skärning här med x-axeln. Den vill jag ta fram. Så det jag då gör det är att jag trycker shift och så väljer jag f5 för att få g-solve. Och så väljer jag rot här. För då får jag skärning med x-axeln. Sådär. Så, jag skulle också kunna beräkna x-värdet när y-värdet är noll om jag vill. Men jag trycker rot eftersom den kommer upp först och det är enklast så. Så jag trycker rot och då står det här 2,043956044. Det här är derivatans värde och den kan vi bortse ifrån sådär. Det är ingenting för den här uppgiften utan det hänger ihop sen matte 3 och 4. Och y-värdet är ju 0. Så jag skriver här då. Det är ju x-värdet är ju min effekt. Så svar. Effekten. som förloras är 2 och så sen ser vi om vi kan skriva med en decimal. Då blir det en nolla 2,0 2,0 noll. noll. Nu ska vi se. Nu ska vi sudda 2,0 watt. Sådär! Och då är vi klar med den här uppgiften.